Sedan i våras har du lett projektet för att korta väntetiderna i cancervården. 5 diagnoser har nu standardiserade vårdförlopp. Hur märker patienterna det? Ja, patienter märker det på att det går snabbare. Utredningen går fortare. Att man får både besked om att man har cancer och att man inte har cancer. Och eftersom det är så blir man trygg både som patient och närstående. Och vi har ju bestämt oss att ingen ska behöva vänta i onödan. Vad har varit de största utmaningarna? Ja, en av de största utmaningarna är ju förstås kommunikationen. Att vi ska få med alla våra medarbetare på tåget. Sen en stor utmaning är att vi ska standardisera vården, ett nytt arbetssätt. Och vad är framgångsfaktorerna då? Den stora framgången som vi ser är att vi har haft en bra dialog med våra verksamheter och våra enheter överhuvudtaget. Och vi i projektgruppen har tagit fram ett koncept att jobba med när vi ska införa det här standardiserade vårdförloppet. Och det bygger på en checklista som alla ska ha nytta av. Förutsättningarna för att korta tiderna skiljer sig. Inom de centrala funktionerna, till exempel där mycket ska passera, finns risk för undanträngningar av andra diagnoser. Ja, till exempel patologin. Där har vi sett att vi behöver rekrytera läkare för att klara våra tider. De har också tagit fram en handlingsplan för att se att det finns ett annat sätt att arbeta på. Hur då, till exempel? Ja, till exempel för att få våra preparat granskade på distans. Det är modernare teknik. En annan central funktion är röntgen. Ja, och de har tittat också på lite olika arbetssätt. Till exempel hur får vi snabbare svar och likadant direktbokning på röntgen. Standardiserade vårdförlopp startar ofta i primärvården. Hur har det fungerat så här långt? Jo, vi har börjat komma igång med standardiserade vårdförlopp inom ett antal patientgrupper. Och tycker att vi börjar och få förståelse för det här arbetssättet och det börjar fungera riktigt bra. Primärvården är ju ofta ingången till de här förloppen för patienterna. Och vad betyder det för primärvården att standardiserade vårdförlopp finns? Det betyder mycket. Vi har fått ett bra kunskapsunderlag kring ett antal patientgrupper. Vi kommer få ännu fler framöver. Och det är viktigt för oss just för att på rätt sätt uppmärksamma tidiga symptom på cancersjukdomar. Och när ni uppmärksammar så är remissförfarandet viktigt? Även remissförfarandet, och det är ju också något som vi har fått hjälp med i de nya strukturerade dokumenten som finns, hur vi ska remittera för att patienten snabbt ska komma till specialistvård. Och vad händer då? Då uppskattar vi framförallt att det finns en koordinatorfunktion som koordinerar att undersökningar och utredningar är rätt planerade och genomförda. Du har en samordnande roll i vårdförloppet. Vad betyder din roll för patienterna? Den betyder att jag hjälper patienten från början att samordna och få igång aktiviteterna så att de blir i rätt ordning och att de blir till. Och att det ska ge trygghet för patienten att det är någon som håller i det. Och vad är viktigt då i vårdens organisation för att din roll ska fungera väl? Det är viktigt att vi är informerade. Att vi allihop vet att det här betyder mycket för patienten. Och att vi är flexibla och hjälps åt över hela vårdkedjan. Är det du sen som tar emot patienten när den kommer till vården? Nej, det behöver det inte vara. På mottagningen så tar vem som helst utav vårdpersonalen hand om patienten. Och om en patient behöver komma tillbaka för att få en diagnos, då träffar de troligtvis en kontaktsköterska som sedan tar över och hjälper patienten vidare i vårdkedjan. Ni arbetar med de flesta cancerdiagnoser. Hur gör ni för att klara tiderna i standardiserade vårdförlopp? Ja, vi har gått igenom hela mottagningsprocessen här nu för att se till att det ska finnas tider. Så att vi har tomma tider, om man säger så. Så att vi ska få in patienterna i tid. Och de patienter som kommer efter första behandling som inte ingår i standardiserade vårdförlopp, hur arbetar ni då? Ja, det är viktigt för dem att också komma in och få sina behandlingar i tid. Och med alla patienter så jobbar vi med min vårdplan. Och det är därför att de ska få en översikt över hur deras planering och behandling kommer se ut framöver. Alla patienter får också en kontaktsjuksköterska
när de kommer hit för behandling. Så att de har en kontakt, ett namn och ett telefonnummer där de kan nå oss. Vad är avgörande inför 2016 när ytterligare 13 diagnoser ska få standardiserade vårdförlopp? Det är viktigt att vi följer de centrala funktionerna. Det är viktigt att vi följer ledtiderna och därför måste vi ha lediga tider i vårt system. Men sist men inte minst så är det vi i personalen. Alla vi måste hjälpas åt så ingen ska behöva vänta.